Hej och välkomna tillbaka. Nu är det månadsskiftet november-december och då är det en lagom tid att behandla bina mot varroa. Varroa är ett kvalster som kom till våra bin här på 90-talet och det är tyvärr en dödlig parasit. Dödlig ska jag säga med en viss reservation för det börjar komma bin som är motståndskraftiga mot det. Men mina är det inte, så om jag inte behandlar dem så kommer de att dö. Ja, den behandlingen jag gör är att behandla dem med en oxalsyrapreparat och det dödar kvalstren men inte bina. Det är däremot väldigt viktigt att man har rätt koncentration. För har man för låg koncentration av oxalsyra så dödar det inte kvalstren och har man för hög koncentration så dödar det bina. Detsamma med dosen är viktig. För låg dos så kommer det inte att döda tillräckligt med kvalster och för hög dos så klarar inte bina det. Så det är rätt så känsligt att få rätt på det, men själva behandlingen är väldigt lätt att göra. Inom biodlarkretsar så är det många som försöker hitta på nya alternativa behandlingar mot varroa. Och själv anser jag det vara helt meningslöst. För mig är målet inte att hitta en ny bättre behandling, för mig är målet att inte behöva behandla. Och vi är på väg åt dit. Det pågår ett intensivt avelsarbete för att få fram bin som är motståndskraftiga mot varroan. Och utomlands finns det ganska mycket. I Sverige har det börjat komma. På vissa ställen utomlands så har det till och med börjat komma vilda bin tillbaka ut i naturen. Och jag tror att om 10 år så börjar vi se samma sak här i Sverige. Det som är viktigt när man behandlar så här är att bina inte har yngel längre. För finns det yngel kvar så kommer allt kvalster att finnas där inne i cellerna. Och också så jag tar inte några kvalster som finns inne i cellerna. Så man kan göra det sent på säsongen i Sverige, för då har inte bina något yngel. Men i varmare klimat så har de yngel hela vintern igenom. Och därför så fungerar det inte lika bra där. Men här är ett perfekt tillfälle nu, slutet av november, början av december. För då är det typiskt att det är yngelfritt i samhället. En del tidiga drottningar börjar redan efter nyår med sin yngelsättning igen. Och då är det för sent kan man säga. Själva lösningen har jag förberett hemma och blandat ihop. Och den ska vara lite ljummen när man ger den till bina. Så därför så har jag den i en kylväska under vägen hit. Och i den kylväskan har jag även en flaska varmt vatten för att hålla värmen på den. Som ni kunde se så gick det väldigt fort att göra själva behandlingen. Det tar mer tid att klä på sig, klä av sig och sätta på sig skyddskläder än att göra själva behandlingen. Så det är inte tiden som är problemet utan egentligen den stressen man utsätter bina för. Och av den anledningen så är jag väl också av åsikten att det spelar ingen roll vilken behandling. Alla har sina fördelar och nackdelar. Oxalsyran har ett bra förhållande mellan att döda kvalster och döda bin. Andra behandlingar
kanske är snällare mot bina, men de har å andra sidan svårare att dosera rätt. Till exempel de som är i ångform och liknande. För då är det svårt att nå den rätta koncentrationen. Det var allt för idag. Nu tittar inte jag till bina förrän framåt februari-mars någon gång. Hej då!